en halvtimme kvar till middagen och vi har bottenrevat förmarschen. Så nu ska vi gå ner och så göra klart för att sätta den. Så vi får lite mer segelduk upp. Men det är fler arbeten på gången än att bara sätta marschen. Ja, då får du nog vänta. Vi ska vara här och härja lite. Eller... Ja, vi ska sätta marschen så att du kan kolla. Men ta det väldigt försiktigt nu. Så håll er borta där så. Sweden called talg. Det klättrar vi på racket till fockråd så att det inte ska slita ut sig så in i bomben mycket som det gör utan talg. Här kan man se hur reporna gnager på varandra. Det är ju underhåll. Okej. Idag så ska vi äta till middag kyckling garam masala och som vi ska servera lite mango chutney till. Vi har förberett curryn och låtit den koka med kokosmjölk och så. Här sen i eftermiddags. Så den är färdig här i steamkitten bakom mig. Och så ska vi då tillsätta kycklingen som vi har här. Skurit upp i bitar. Och sen ska vi även servera ris till som vi har blötlagt också i eftermiddags då. För att det ska få chans att dra till lite vatten och sådana saker. Vi håller även på och baka bröd. Vi försöker se till att baka färskt bröd varje dag för att se till. Alla gillar ju färskt bröd. Så låter vi dem svalna. Under brödhanddukar. Nu ska vi stoppa in riset i ugnen. Så då öppnar vi ugnen. Då ställer vi in. En av sakerna vi har gjort här ombord är att vi har lagt in flera olika ställningar i ugnen. På så sätt så kan man korrigera om vi ligger för mycket på en bok så kan vi korrigera lutningen på bläcken så att säga. Att vi ställer in dem i högre lutning på styrbord eller babordsida. Ja, den ser väl god ut. Nu är ris och härliga grejer.